Hallå goda vänner och välkomna till min lilla serie om skivinspelningarna Augustisånger 2. Och vi, om jag har räknat rätt här, är vi inne på dag 6. Om vi började spela in den fjärde och skrev första låten. Och dag 6 så har jag 6 låtar. Jag och Adrian, min son, gjorde en låt ihop igår. Eller... om jag ska vara ärlig så skrev han det mesta själv. Och jag var mest med och strukturerade upp lite grann. Jag gjorde väl lite grann... ja, men jag skrev en del text, gjorde jag. Faktiskt. Och han gjorde det mesta av musiken. Låten jag och Adrian gjorde blev... den kommer sticka ut på plattan. Och just det här att han kommer att sjunga hela låten själv faktiskt. För jag kände det när vi liksom... när han började sjunga den här melodigen han hade gjort och så. Och då kände jag att... fan, jag ska inte sjunga på den här alltså. Så jag kommer att arrangera den och lägga trummor, bas och lite gitarrer och sånt där. Som vanligt. Kanske någon orgel eller piano, jag får se. Vad är det som du väntar på i en stad av människor? Tåget åker vidare på sitt spår, det är bara ditt fel. Så idag sitter jag mycket och mixar och fixar och klipper och gör om sångpålägg som inte blev bra första gången och sådär. Och så sitter jag och har lite dialog med Fredrik Johansson här. Vi skrev ju en låt ihop som heter Augustisånger. Det är den som hörs i bakgrunden här och lite lågt nu faktiskt. Så då kan man tjuvlyssna lite på den. Och Fredrik har då skrivit resten av texten och sen så kommer han också sjunga in sina grejer. Så får vi se om han lägger på någonting mer, det vore roligt. Han är lite vassare gitarristen, ja, till exempel. Men det var väl det jag tänkte berätta om idag. Jag ska försöka göra någon sån här lite mer on-screen-video för att visa lite grann hur jag jobbar också. Tänkte det hade jag tyckt varit intressant i alla fall. Så får vi se vad ni gillar det. Men tills dess så flöjt och ha det bra. Yes! Syster i natt, hur har du haft det?